Ja, då ska vi kika lite grann på det med att backa runt hörn. Och det är ju en kvistig och krånglig övning som man kan undra varför man ska behöva hålla på med. Man backar ju egentligen aldrig runt hörn när man är ute i verkliga trafiken. Och det kan ju ligga lite i det, men man får se den här övningen som just en övning. Så att man kan träna upp sin färdighet i att hantera bilen, både framlänges och baklänges. Och jag ska visa ett sätt som man kan träna backa runt hörn på. Det kan man göra på många sätt. Det här är en variant som jag tycker är bra. Jag startar upp bilen, lägger i backen och så tittar jag, tar ett riktmärke långt bakom bilen och så backar jag sakta. Att ta det sakta är ju som i all manövrering viktigt. Då hinner det liksom oftast inte gå fel utan man tar det lugnt och fint. Backar rakt så här, tar lite stöd i den höger ytterspegeln. Och när mitt bakhjul når fram till kanten, till hörnet, då stannar jag till lite granna och har uppsikt på gatan som jag kommer ifrån. När jag svänger nu så kommer min framvagn svänga ut i mötande körbana och då är det ju bra om det inte kommer någon. Så lägger jag över på ratten och så backar jag till ungefär halva svängen är gjord. Så, där stannar jag till igen och kikar hur jag ligger till och har ny uppsikt på gatan här. Och då kommer det en och då väntar jag bara en stund till de har passerat. Eftersom jag backar så är jag ju väjningspliktig mot trafiken som kör fram länge så att då kan man bara stå still och vänta sen. Nu har de passerat. Då fortsätter jag tills jag är rak ut med den nya kanten om man säger så. Där stannar jag till, har lite uppsikt och lägger rakt hjulet. Och så fortsätter jag backa. Ta hjälp av höger ytterspegel. Och se att jag har kommit lite långt från kanten så jag får styra in till lite grann. Nu gör jag det. Backar. Sen är det backa runt hörnövning kan man avsluta med en parkering. Och då är det viktigt att man parkerar på ett sätt som är tillåtet. Det vill säga att man har kommit minst 10 meter från korsningen. Och att man har hamnat snyggt och prydligt nära kanten. Och så kan man också titta sig runt lite grann som att det står för någon utfart eller så. Så där kan man träna backa runt hörn. Alltså ta det sakta. Gör gärna de där tre stoppen precis innan man svänger, mitt i svängen och när man har svängt färdigt. Och ha lite uppsikt runt bilen. Tänk på att du backar och du är väjningspliktig mot andra. Kommer det trafik så stanna och vänta en stund. Det var backning runt hörn. Tränar du lite grann på det så ska du se att det är inte riktigt så svårt som man tror.